Robin, beskriv känslan så här efteråt. Besviken. Kändes som ni blev... Va? Nej, men jag går ut och försöker fånga den istället för att botsa iväg den. Stöter till mig och tappar bollen. Störs du något av att han är offside i bollen? Det... Jag är inte rätt man som ska stå här och säga till offside. Vi hade kunnat undvika. Sen när själva närkampen är om bollen, vad känner du där? Liksom, får du en smäll? Eller? Nej, får jag inte. För inte. Det här beslutet att boxa eller att försöka ta bollen, hur snabbt går det? Och liksom? Det går väldigt snabbt. Det går väldigt snabbt och som ni såg så bollen var inte så jättehög. Den kommer i högre fart än till exempel i danska ligan. Det är bra att spela, men ja, det står bara bort. Hur mår du nu? Jag är besviken. Säger du om din insats? Fantastiskt bra. Speciellt första halvlek där vi spelar väldigt bra. Vi får dem dit vi vill och hade kontroll på matchen där, kändes det som. Först deras kvitteringsmål, hur ser du på det? Nej, vi vet om att Pajé har en fantastisk fot och han smäller linden stenhårt på huvudet på Pogba. Ja. Klassmål. Ingen som du känner du kunde på det målet att du kunde... Nej, tycker du det? Nej. Nej, jag tycker inte det. Guidetti menar att ni blir bortdömda helt, vad säger du om det? Som jag sa, det lämnar jag till andra. Folk har sagt att det är offside och det är klart. Är det offside så ska det vara offside. Jag tänker att hade jag bortsett den så hade det varit skitsamma. Vad känner du i slutet när tilläggstiden kommer där och ni inte spelar så mycket längre sedan? Än jag har faktiskt, jag är ärligt talat, så vet jag inte hur lång tilläggstiden var. Oj! Men det är klart att man vill ha så många minuter som möjligt. Jag har inte koll på hur lång tid vi spelar efter. Är du överraskad nästan när du står där längst där bak och ni stundtals inte spelar ut, men ni har bra grepp på matchen under första halvlek? Nej, det blir jag inte. Vi har visat tre matcher innan och vi blev bättre och bättre. Sen var det egentligen ingen som trodde på oss idag förutom vi själva. Men fantastiskt bra laget. Tyvärr förlorade. Vad tänkte du när Emil Forsberg satte frisparken? Ja, jag vet hur han skjuter och det är inte lätt. Vad är det som gör det så speciellt med hans skott? Nej, men han kan inte skjuta vanligt. Jag vet inte hur han skjuter faktiskt. Men, Får frågan när han kommer här, Emil.